han mycket i dessa. Sen har vi lagt det här skrivet. Var är mina skor? Där! Där är gumma. Sätter du på i skorna? Ja. Bra, Louie. Hjälpa mig där. Ja, hjälper dig här. Och så i, och så tryck. Tryck. Snyggt, Louie. Och där, på. Var är andra skon där? Där. Ja, men det ska vara där, men frågan är vart den är. Akta lite. Var är den där? Jag vet inte, det var den jag letade efter, men jag hittade den inte. Måste jag ha två? Annars blir det lite blött om får se. Jag är en tova. Men du var en sko. Var en sko. Var en andra, Louie. Var en sko, en hel. Mm. Det står många sådana här sniglar. Och där ute! Det står många sådana här sniglar. Vad gör du med sniglarna, Rebell? Oh! Oj! Oj, titta vilken bebissnigel! Sniglar, jag hittade en hel! Akta så du inte slår dig där, det är halt nu för det har regnat. Ja. Så gå på stegen. Där. Ja, gå där. Nu tar jag ja, håll, sitt nu. Nu fick jag akta. Jag var där. Och med nyckel. Oj, jag hittade en hel. Det är många nycklar. Ja, det är jättemånga. Ja, jag hittade. Nej, jag bete mig. Den bete inte dig. Nej. Får jag hålla upp den igen då? Ja. Den är snäll. Ja, den är jättesnäll. Håll för den. Håll för. Det är en bil. Nej, det kommer sprängas. Han hamnade. Ja. Han hamnade. Helvete. Det är öronen. Ja, du är redo. Kom nu, Louie. Vi går nu. Vi ska till Gröna Lund. Du, gå i trappan. För det är halt. Jag hittar en ligger i hodinen. Du hittar en massa sniglar på stenen. Jag hittar en hel ligger. Ja, men du. Nu har vi inte tid att leta sniglar. Vi ska åka till Grönan. Ja. Ja. Ska vi hoppa in i bilen? Ja. Kom, vi går ut. Det regnar. Det regnar ju inte alls. Nej. Kom. Jag är en liten vagnfrankort och tjock. Brun i min hatt och brun i min rock. Om du äter mycket och blivit tjock. Vilka ska till Gröna upp en hand? Ska inte du till Gröna Lund, Louie? Oj, han är tjurig nu. Louie. Jag vill. Jag vill. Nu ska vi se, har jag telefon? Ja, telefon, plånbok, bilnyckel. Jag har låst bilen, jag har ställt parkering, jag har blöjor, ombyte, vatten. Du har allt! Kom själv. Ja, men alltså det där, vet jag, det är det ständiga mamma-grejen. Att alltid, jag går alltid igenom saker i huvudet. Jag har en lista på 50 grejer, alltså konstant i huvudet. Vad ska vi börja med att åka? Har vi börja åka, barn? Jag vill åka! Fritt fall. Ja, men det kanske Kan börja med. Bra. Gud, alltså den här kameran är bra. Jag vet, den är skitbra. Otroligt bra. Ja, jag har ju råkat klicka absolut på massa grejer. Jag måste sätta mig och lära faktiskt. Lite. Jag tror till och med det blir bra bilder med den här kameran. Ja, det tror jag med. Men jag skriver vilken kamera det är om någon vill veta. Ja, du tog en gris du, Balsam. Grisen? Vill du ha häst eller gris, Louie? Grisen. Jag låter det. Är ni redo? Ja. Är du redo, Louie? Håller du i? Galoppgrisen. Slå, då sätter vi igång. Thank you.
jättekul. Bra, vi mjukstartar. Jag åkte den. Vilket djur satt du på då? Jag satt på en. En gris. Ska vi åka bilarna? Ja. Oj, vad ska vi... Oj, oj, oj. Där har vi spelhandeln. Hur tog du det? Man ska bara skjuta på den här. På de här korten som snurrar runt. Ja. Den stängda dunderhållningen är mest, den ger 100 poäng. Veckaklockan ger 50. Dunderhållningen som är still ger 25 och morötterna ger 10. Klara? Vänta, vänta, vänta. Jag måste bara se. Okej. Klara, du måste trycka på den. Färdiga. Kör! Kom igen! Fan vad svårt. Men åker ju inte ner. Jasni! 25 poäng! Wow! Men nej! Gud. Helvete! Nej! Nej! Nej, nej, nej! Ja! Jag fick en nej. Stor. Kom nej! Så nära det här. Nej, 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 nej! 5, 4, 3, 2, 1. Jag blir så övertaggad när vi kör sådana här spel. Så jag vill... Jag fick du ens ner då? 2. Carolina har alltså hoppat in här och ska fortsätta försöka vinna en liten bamse. Hon har kört kanske 25 gånger, inte varit någonting någon gång. 2. Oj, Louis vill till fontänerna. Han föredrar fontänerna alltså. Ja, nu ska vi åka elefanterna här. Det här är garanterat en sån som jag mår illa av. Är du nervös? Är du det? Lite. Du får hålla koll på knappen här så vi, när vi åker upp. Jag mår inte. Titta. Gör du det? Okej, men lite mer i mitten då. Jo då. Nästan va? Får jag trycka då? Carolina och Louis sitter framför oss. Hoppas att Louis inte blir ledsen. Jag är här. Så. Lägg en där.
kom igen. Man kan inte ha så mycket otur. Vi har inte spelat fan på allt. Kom igen. Nej, inte en enda vinst. Besvikelsen. Vi går vidare till nästa ställe och provar där. Ja, får vi göra. Vi har alltså provat typ, vi har spelat typ allt och vunnit ett tröstpris. Så nu är vi på jakt efter nästa jul och då är det Bell som får, som vi ska försöka fixa vinst till. Eller hur Bellsan? Det går ingen bra för oss att spela idag. Är du lite ledsen? Ja, det kan man bli, men det fixar vi. Vi kollar, så här mycket kan vi spela. Vi kan ju spela tills vi vinner. Så det fixar vi. Eller hur? Glada miner. Gör så här. En likadan! Ja! Då kör vi nästa. Hur kan det vara så svårt? De måste ha höjt svårighetsgraden. Ja, det är bara känns svårt att vinna grejer. Vet du vad det heter den här? Om vi åker? Jag ligger där och sover. Hörrni, buffar ni på våran båt? Vad gör ni? Pusha på dem. Ja. Kolla hur fint vatten på alla. Hej Louie! Ja, nu börjar jag bli lite förbannad här, för nu har vi kört ytterligare typ 3 gånger och fortfarande inte vunnit något. Så att nu lägger vi next level och nu bara nu är det in i kaklet, Carolina. Varsin vinst ska vi hem med. Här är nästa. Vet du vad jag gjorde för taktik sen? Jag slog bara på en. Så när den kom upp så träffade jag sen. Fusk! Då kör vi nästa. Det var inget. Det är så kort. Ja, exakt. Jag vill ju slå till. Ja. Vi vill spela. Absolut. Jag måste bara ringa om råd här. Vilka jag ska ta. Ska vi ringa pappa och fråga? Men vi vill ha 3. Yes. 1-20. Ta 4. Hej, du, jag ska spela chokladhjul här nu. Och du är ju bra på det. Vilka brickor ska jag välja? Ja, men säg det! 6. 2, 6, 10, 12. Är du nöjd med de valen? Ja, den har vi tagit. Eller den har vi tagit. Okej, då ska jag betala först. Vänta. Bra jobbat! Då håller vi tummarna och hoppas att det blir vinst. Har du tummarna, Bell? Nej! Vi kör igen. Samma. Ja, samma igen. Kortet går varmt här. Jag har blivit helt spelberoende. Ja, det blir så. Okej, Bell, nu är det din tur att trycka på knappen. Nej! Någonting då, vill du trycka? Bell, sen får trycka. Röda där. Ska vi se så att det blir. Så bra jobbat! Okej, kom igen nu då. Då håller vi tummarna igen då. Kom igen. Ni kan inte kasta er så där bakåt. Vad säger man då? Tack. Hej då, älskling. Tack för hjälp. Louie. Hej då. Bär du den? Hur ska du kunna ta den? Bär du den? Mamma. Ja. Oj. Vi vann, ja. Så smidigt det här med att ha barnvagn också på grund av Louie, ska vi ta trappan? Ja. Nej. Mamma, jag gör ju det. Håller du i dig? Och ska vi åka upp ett tag? Så ligger vi ner kvar. Karusellen! Vad händer det? Vad händer det? Vad händer det? Oj,
tagit oss in till Petting Finders hus. Ohohoj, vad hittar du? Alltså Karolina, jag skulle typ kunna, alltså hade man bara så här ytligt renoverat här lite, hade jag kunnat tänka mig att bo så här. Mm. Alltså lite mysigt, kolla. Absolut. Typ den här. Kolla här om man kan öppna dörren där. Nissen där. Bor nissen där? Va? Hallå? Man kan gå igenom där. Prova väl. Ja, vi kommer, jag kommer efter. Oj, jag kommer igenom, vad smidigt det går. Vad kan man göra här inne då? Nu till ens barn, de vill hellre kolla på paddan än att vara på Gröna Lund. Ja. Snurrandes. Carolina har alltså hoppat in här och ska fortsätta försöka vinna en liten bamse. Hon har kört kanske 25 gånger, inte varit någonting någon gång. Så hon kämpar på här borta. Det börjar nästan liksom bli pinsamt för att vi är så dåliga på det där spelet. Vi har bara kört om och om och om igen. Kolla, hon står ensam. Det går så där nu.